På Flex har jag jobbat i drygt 1,5 år. Började i augusti 2014. Innan jag började på Flex så jobbade jag inom detaljhandeln. Började på Stadium 92, då var det 10 butiker. Och har sedan jobbat där i 16 år. Med bland annat allt ifrån stämpelklockan till räkna löner för hand till att vi hade de systemen som vi hade i slutet. Sen gick jag vidare till Mediamarkt de senaste åren och jobbade på löneavdelningen där. Var med och tog in både tid- och bemanningssystem men även lön. Så att jag fyllde på min kunskap med lite lön även där, vilket jag har väldigt nytta av. Så det är ungefär vad jag har gjort innan. Som HR-konsult på Flex så innebär det att vi tar över där projektledaren egentligen lämnar över att vi ska åka ut till kund och sätta upp systemet. Så det är allt ifrån analys av kartläggning av vad kunden behöver, vilket avtal de går på, till hur vi ska då sätta upp ut efter deras behov då, och deras önskemål. Det som är roligast med att jobba på Flex eller jobba som HR-konsult då, det är ju den här att man gör mångsysslor, man gör många olika delar. Allt ifrån att man kartlägger till att man sitter och sätter upp, man håller utbildningar, det är viss del support också. Och sen att kunderna är så olika. En del vill vara med hela tiden, en del vill att man sätter upp systemet och sen visar. Så att det är väl den här variationen, och det är ju de olika kunderna som gör att variationen blir stor. Och sen är det olika typer av bolag vi har. Vi har ju inte bara ett avtal, utan man kan ju vara livsmedelsbranschen, detaljhandelsbranschen, byggbranschen. Det kan vara många olika. Det beror lite grann på hur man är som person, men du är väldigt ensam. Du har ju för sig ditt nätverk på jobbet med dina kollegor. Men du åker ut själv till kunden och du ska utföra ditt arbete rätt så mycket själv. Även fast du kan få tips och idéer och sådana saker så kan väl det vissa gånger vara jobbigt kanske. Om man tycker att det är svårt eller så. Så det gäller ju att handskas med de olika situationerna som man ställs inför. Så det är väl det som är jobbigast. Oj, vilka egenskaper. Jag måste vara rätt positivt lagd tror jag. För man möter mycket kunder så att man måste ju vara positiv och glad till olika delar. Så det tror jag. Engagerad. Väldigt strukturerad. Ja, vad ska man vara med då? Ja, förmågan att läsa av kunder tror jag man måste ha. Eftersom alla är så olika. Men också lite teknikkunnig, liksom ha lite systemförståelse måste man ju ha. Och sen lätt för att läsa avtal. Det är ju mycket avtalsläsning så att man förstår vad som står för att kunna översätta det till hur vi ska sätta upp systemet. Jag tycker det är otroligt omväxlande. Man får komma ut till så mycket olika företag och man får som jag känner, det jag har gjort tidigare med att jag har jobbat på lön och har jobbat ute som kund så har jag, nu får jag ta vara på alla mina kunskaper i en del. Ja, absolut. Jag stormtrivs där jag har hamnat och jag tycker verkligen att det är någonting man, gillar man att jobba med de här systemen och jobba med människor, för det är mycket support och mycket vara ute hos kund. Så rekommenderar jag verkligen den här biten.